Herr talman! De, de svenska familjerna är hårt pressade av prisökningar på allt ifrån mat till boende. I det läget verkar Sverigedemokraterna fokusera mest på att ta ifrån grupper rätten till trygghetssystem på olika sätt. Det kan vi se i, i slåssavtalet. Du har släppt fram en regering på ett avtal där det står en enda mening om sjukförsäkringen. Så viktigt var det för Sverigedemokraterna. Och där verkar alla dessa fyra partier vara helt överens om att det är för många som har rätt till sjukförsäkring. Där står det eh, rakt upp och ner. Varför släppte Åkesson fram en regering på ett avtal som inte på något sätt garanterar människor rätt till ekonomiskt trygghet vid sjukdom? Tack, Åkesson. Herr talman... Eh... Sjukförsäkringen är en oerhört viktig fråga. Det är en viktig fråga samhällsekonomiskt av olika skäl, och det är framförallt en viktig fråga för de individer som har behov av ersättning i samband med sjukdom. Eh, Sverigedemokraterna har ju gått till val på att trygga sjukförsäkringen långsiktigt. Jag sa i mitt anförande här tidigare att att vi nu också har gjort Det För det är nämligen min upplevelse. Som jag sa till Magdalena Andersson här tidigare vad som står i tidavtalet det är det som står i tidavtalet. Det som inte står i det står inte i tidavtalet av en anledning. Eh, om Nooshi Dadgostar har, har idéer om hur vi kan ytterligare trygga sjukförsäkringen långsiktigt så är hon hjärtligt välkommen att prata med mig om det. Eh, därför att Jag upplever att jag är ganska öppen och ganska fri att agera inom sjukförsäkringens område här i riksdagen så länge det inte handlar om sådant som påverkar statens budget. Och Det finns väldigt mycket man skulle kunna göra där, där jag tror att jag och Vänsterpartiet har åtminstone en gemensam idé om riktningen. Så att, eh, Det är en, en inbjudan till Nooshi att diskutera denna frågan med mig. Här... Tack. Ja. Norsi varsågod. Herr Talman, eh som säger att det finns en anledning till att det inte finns något annat än den enda meningen Den är överens om att det är för många som har rätt till sin egen sjukförsäkring. Och Den anledningen är att Sverigedemokraterna inte prioriterar detta, helt uppenbart. Här står ju sida upp och sida ner om mycket detaljerade förslag på olika områden. Men om detta jätteområde. Människors rätt till sin egen försäkring när de råkar illa ut på jobbet eller på sin fritid Det struntar Sverigedemokraterna i. Det finns ett utrett förslag som, skulle kunna innebära, som innebär att fler sjuka skulle få rätt till sjukersättning, vilket är det viktiga, något av det viktigaste. Den, den utredningen hade de väl kunnat lägga in i slottsavtalet. Varför prioriterades detta bort? Det är mycket viktigare än många av de andra frågorna som ni har förhandlat in. Tack. Hur kan detta vara så lågt prioriterat för Sverigedemokraterna? Tack.